ner, som vi på höger ben, baksida lår. Rullar igenom där. Här kan man även rulla båda samtidigt, men vi gör det på en gång och rullar ett till taget. Ni får känna skillnaden sen. Så, då lägger vi baden på. Så med andra benet lägger vi uppe på där. Så, så vi får lite tryck. Lyfter upp kroppen och rullar fram och tillbaka. Är det någon som brukar springa en del? Ni har ju vandrat i baden. Någon av er borde känna det här, tycker jag. Ja. Jobbar man vid foten lite inåt och utåt.